هدیه مهرکیم حضرلن کسو دیسفرگل و ثرایو بیوتو باری بیم دیتو دیوتو باری هنو این اقا دترتی یو ایشات دترتی دیگم حضرین علی ایگو دیدن اسوریس که بیکو اندم سکوند کم حضرو کسانو هدیه مکی تو اربع و سری گو دید اسوی دید آتن لرکی مشتانو کسو و ثرایو او سبب قی کوسو ثرویو مفتکلن غلب یعنی مثیدن بنش ناوت کزنگ مشتان کوس فوتبال اما گود احرین دسوی دوی بس کوسو ثرویو لطوا فنجانینا غلب زیلن ارسویو انا بوه دو عمرو دکنه چاشنی بنا قی احنا لکم حضرین کوسو ثرویو هنه تردو تنسی دیدن تروین احنا موری دو بیتو میدر بدوین ضیفه گابه ما خواهم اشغادم شاریران از زیر غرب تو اکتویلن اشتحصر گوده دم خواهد روحای داتن نوکوسو اچه تو میدم مفصحون اکتلن اربع و سری گوده داتن ندیو مد کتنه هرکی مشتان بوینن اونی شو مفقین اوش مدی گوده و ثوری تو بیوتو بوری بعین زبنو دن نعیم غرب باسیم یوم و کامل و مشتان هرکی اونو مدرشونا دو تاخم دهاون تشعوشني ودعصروشني اجوما اربعو حمشو دتري نقط يو كوسامينا وكاسانو او كوبانو تكمينا لبسويدي اول شاتو ازي غلبه غلبه باسيمو هذا دتري نقط يو مي ترح صار قودي كتلانو بقامتو هاون اربعو عسري وزايدي وكبعينا سمينا لكل شاتو خد هوي خد كمي كعاده كترات خنلت قاموثا اونو كان مدرشونو كو محتينا كنا قاخد كمي نيشو قومي دنا عميدا انه اهم دي مبصوحي هو قابي فرح وميدوني ومكملي وفوتبول ومشتاعا كقودو وعين دو ميدي فلق دو ميدي خد كمي زرعينا وفوتبول وبين دو دا على ميدا قلت لنا هركي يقودوا هنا ما نعيم كمنه نول تريير ميكايل هذه يوم هيدر بوزيل طو طو غربي ايه كما ولا سملوخ ايه ها كاشيرو وميكايل غالب عليه كاشيرو يوم افرام مشاين ولوخ هات كما ولا سملوخ هذه يوم هات له مفلت له غلط لو لو تودي آرام هم مانگه مال هاری یوت؟ یا هیوت هم مانگه هیوت فیرا فیرا مون تو دکتیت درمان سمت خاطر دیو مقول؟ ها حلو دم شعل خود لثه ماشت اینا هم ما شد او باسی مود کرده او قاموی دتری او دت لوثو دت لوثو دتری بس دت لوثو را به هیت لی او مش حرای کمو کمو بغلت سمخو میکرد بکمو غلط را به هیت او مش حرایو افرام کمو غلط سمخو اربو را به هیت او مش حرای اربو صفر کیتو غرب معنی مهانی بس اشتو شو قاضن رو ملتم نو هرکی گودو غرب کاشر تویو ویدو بثر مثلو ثو ماشات گدم دومی از این سلوت سپیل سو کتلان سب رو دیو مد میدی تو حاما کوسی لو هانو رابو و کوسو رابو اوکی تو دی غربی و ها هو یو این بور این فرلر و سمتیدت این ترینر تی پویکر 03 مارکوس 03-04 Din spontana känsla idag för Assyriska cupen? Ja, som man ser alltså, framför allt, det är jättefint. Och jättemycket folk här idag. Och vi är jätteglada eftersom det är andra gången bara att vi gör det. Och att vi ser alltså, så här alltså, framme. Alltså, det är, vi är jätteglada.
från alla sidor alltså. Det är helt underbart när man tittar på planerna så här. Man ser ju alla småbarn, föräldrar, kusiner, familj. Det måste vara en speciell känsla för dig både som tränare men även som förälder att få ta del av det här njutningen idag. Självklart, ja. Från alltså, man säger det är nästan en vecka alltså, vi tänker på den här dagen. Vi är så alltså, imponerade, alltså. Vi är så glada att vi är med en sån här kupp. Alltså. Det gäller inte bara att det är min grupp alltså, eller våra pojkar, men det gäller hela Assyriska. Alltså. Jag är jättestolt och jätteglad och vi hoppas att bli bättre och bättre, alltså. Mer och mer. Men Marcus, om man ska vara riktigt ärlig, någon måste börja först, eller hur? Pojkar 03-04 tog första steget förra året och som det ser ut nu så har jag en väldigt ljus framtid att man ska kunna utveckla, utvidga det här till ännu flera lag, kanske på mot 40 lag att man kan lyckas få. Och att det kan sprida sig till andra åldersgrupper också. Men något särskilt, vad tycker du om organisationen för hela cupen? Både det idrottsliga och den hela logistiken och allt där. Organisationen, alltså, som jag sa, alltså, om man tar det alltså, på andra gånger alltså, och andra ord som vi gjorde. Alltså, det, och jag hörde alltså, även från folk alltså, runt om mig, de visste att jag är här och med Assyriska. Alltså, de var alltså jätteimponerade. Alltså. Det är många som har tackat, många som var alltså jätteglada och de sa alltså det är jättefint organiserat alltså. Och allt det i plats och allt det fint och rent. Alltså en som man tar alltså, om det är andra gång och andra år. Och vi har börjat med en jättesmå grupp alltså. Alltså det, jag tror det vi är alltså lyckat jätte mycket. Vi kom hit och simlade med föräldramöte, yani اجتماع لبابون لنا على موثي هاوي لا 24 يغداثي بي قامتو غلب نقوصنا من 98 شخصتنا اشاتو ترلفو وثلاث احصر معطينا خد كمي هول مر 30 شخصة بقول أنا الدروش غلب باسيمك ملخي كودرشينا ترينا قد بيشبثو وغلب كتلان تشتيع نيوثي بالدروش وكتلان كمش عينا غلب خد كمي سيريا ماتشر وليتو شبثو لو كتلان اكتيفيتات عمو تاخمانو وتاخمانو ديدان دا سيريش كاد بيناد بيكو بيوتوبوري غلب كاشيرو كمالخ وغلب إشمان رسبكتيرا تيو الأروال كيتو كل نعيم وعده دمينا غلبة خايف ودمت نعيمانو كتلة فرامتيد أو لتلة فرامتيد أو نعيمانو جمكمل أو لجمكمل ومهم جابا أو يعني خد كمي وسويدي يعني هف ساكن جابا إنه أنا عيماني زبطينا اللي طبي زبطينا اللي لو يدروتانو إنا قايو كقدرينا محمينا أو مرابينا بدربو خد كبعينا إحنا. أنا اسمي فريالتان ليفرينو إيمي دوميكايلنو وقد يومي غلبي فصيحينا هركي وكل ميدي إزا يعني غلبي طو ومشتاعين غلبي طو ومزابلنا غلبي أوكس قد يومي وزي بونستي غلبي والصوية لو؟ غلبي وغلبي نوشي كيت هركي كل ميدي باسيمو كما تاني تكتني بس حتاني أم مشتاعيني وأنا أبو كمو مقاي من يونوني غلبيني وكل فصيحويني هركي كما هو يومك لو دم حاضر باسيمو يا غلبي باسيمو تو دي لخصدم بو heter du och från vilket lag kommer du? Jag heter Oliver och jag kommer från Häcken. Från Häcken. Hur känns det att vara med och spela Assyriska cupen då? Jag är inte med, jag är bara kollar på min lillebror. Du kollar på din lillebror? Ja. Och det är roligt att vara med och titta på din lillebror. Ja. Tycker du att det är vad tycker du om cupen då som åskådare? Roligt och bra. Har du provat maten? Ja. Och den är god? Ja, den är god. Okay. Thomas heter jag och min son spelar med i Gais. Målvakt är P10 och jag är då pappa. Hur känns det att vara med i Assyriska cupen? Ja, det känns väldigt skoj tycker jag. Det är välorganiserat och ja. Det är bara blåsten som är sådär.
Det kan ni övertyga att vi kan alla klaga på vädret. Det blåser lite grann. Lite sol hade inte skadat. Men är det första eller andra gången din son spelar med då? Det är det andra året. Förra året var väl på Åkerhetshallen eller Vallen tror jag det var. Så det är det andra året. För att vara en nykomling och andra gången vi arrangerar en sån cup med den här storleken på 24 lag. Är det någonting som vi kan bli ännu bättre med? Nej, jag tycker att det fungerar jättebra faktiskt, organisationen. Matcherna är hela tiden, ingen väntetid och sånt. Så att, nej, det fungerar jättebra verkligen. Och maten och kiosken fungerar också. Helt okej. Ja. Tack så mycket. Tack själva. Tack. أبو حرينمر دنعي من نوم ترير مش عارف بعيني زبنو حام ما مشتريه دوما تبحت دعيتها تدي يوم هو له دولو يعني بطوع وشغله وكوسو ثورة إدر بكوزت لي يعني مسافرته ما تمون كلي غلبة شافيرو ما لخلي نعدو وإيش بيها ما جامدت بس كنا قسمينا أكلو قبوي هوا ما دخل غلب الطو ملكي بس كل ما يدد ميسم كيتو أكيد كيف حاسو عمنا اشتوتر من نقصانية كوزة نجن شاتوهر تسمينا الطو ليت نقصانية غلب ربثو ليتو بس مقاتو عامو اشتوتريو مقاتو ثل معاوني أنا عمثي وأوخا مروي تكون أوكي تودي غلبي. Jag heter Peter Glimlén och kommer från Sävedalens IF på kanal 3. Du är välkommen. Vad tycker du om Assyriska cupen? Jo, vi har ju varit med i två cupen nu, Assyriska cupen, både i höstas och då den här cupen. Och allt är lika trevligt. Förra året var ju detta faktiskt den mest uppskattade cupen för våra killar. Och det som man talade mest om när året var slut. Så det var väldigt, väldigt positivt. Roligt att höra. Vad är det som gör att Assyriska cupen är lite speciellt till skillnad från andra cuper? För vi deltar på massa cuper året om. Ja, vi tyckte att det var ett fantastiskt engagemang från föräldrar och ledare och allting. Förra gången vi var här så var ni så generösa, då bjöd ni bara allting. Så att bara det här att få en gratis hamburgare tyckte barnen var helt fantastiskt den gången. Så det var ju bra lockbete då? Vad sa du? Det var ju bra lockbete. Ja, precis. Men sen så när vi sa att vi skulle vara med igen så var de lika glada även fast vi sa att det inte är gratis hamburgare. Så att, nej, det var fantastiskt trevligt, verkligen. Jättetrevligt och det kan vi bekräfta. För förra året var vi 12 eller 14 lag totalt. Idag är vi 24 lag som är med och spelar. Och det är ett tecken på att vi har ju lyckats att hitta en bra organisation och samtidigt att ha en trevlig cup tillsammans. Och för oss betyder det mycket att lyckas, men det finns alltid något som man kan bli bättre. För oss var nog känslan lite så. Oftast när man åker på cupen nu för tiden så handlar det om mycket att tjäna pengar på de föräldrarna och ledare som kommer dit. Men när vi väl kom hit så tyckte vi att det var mer den familjära känslan som man satte i första rummet. Som vi uppskattade väldigt mycket när vi var här både förra gången och även den här gången. Då. Och det är lite grann vår nisch att det ska kännas familjärt och man ska njuta av det. Men samtidigt så är för oss är det väldigt viktigt liksom att våra gäster har det bra när de kommer till oss. Och vi hoppas att vi får chansen att bjuda tillbaka också. Vi kommer med er gärna. Tack så mycket, Peter. Vad pratar du med? Hur är du med? Joel. Jonathan, är du började med Stajlo? Bra. Vad är det som är bra då? Det är roligt att stå målvakt. Det är också roligt att stå målvakt. Men är det roligt att titta på de stora pojkarna idag? Ja.
Vill ni att vi ska göra flera sådana här kupper? Ja. Ja. Okej, tack till Galebe. Kito Ami Michel har med hakmin det om att gå hakem ammachat där kedi du kosa thoroyo. Michel är där bara zelo kadioma. Galebe basimalo. Batilat. Chike, bes kambolet basimoyo eller naimest. بعین زبانو هدسه مشتعیانو بیگود و فرویتو درک دیوتو بوریت؟ کسو و فرویو دمی حضر او خد دادیو ما این خد دترتیو اربع و سریگو دی هرکی من رخشه که بیلو خد حا علیم و فرویو و ابرو دی دو کلوبانو الو و ریشلی غلب غلب سیمو یو و ای گود غلب نه و کب غلب سیمو دو شعن دی توبه اوکی تودي غلبي يوم ملتم ليش مو من ناعي ميقود مشحلف مشحلف مي كيتو مي هكين كيتو مي سيوي دولن كيتو مي ايس مي هكين جايس كله وبعين زمن كيتو دا سيريس كابيك وستي هش känns det vara här pojkar? Bra. Ja, bra. Roligt att vara här. Det är roligt att vara här. Tycker ni att det är kul att spela syriska kuppen? Ja! Roligt. Hur var maten då? Bra. Bra. Men blåsten och kylan är inte bra. Nej. Det är lite kyligt. Ni har ju varma kläder. Okej. Okay. Om vi arrangerar den här kuppen nästa år, tänker ni komma och spela då? Ja! Är det något annat som är roligt här då? Ja. Men godis har ni inte fått äta än, va? Nej. Tänker ni äta godis sen efter matcherna då? Nej. Inte? Okej, okay. Det kommer du göra. Det är roligt att se så många pojkar här med, från olika lag och klubbar. Och det är en härlig känsla att ni kan vara kompisar och ha trevligt tillsammans och spela. Eller hur? Kan vi säga assyriska BK då? Eller assyriska kuppen? Allihop tillsammans. Ja. Okej, okay. Ja. Kan ni säga assyriska kuppen högt? Allihop! Assyriska kuppen! Tack så en gång till! Assyriska kuppen! Tack så mycket! I will never stop shouting. I know you're just brighter than the moon, brighter than the stars. I love you the way you are. And you, my Assyrian team, the team of my dream. Oh, take me to a place I know. And that is best of my team. Get that in, wash it in. Team of my team. Team of my team. Team of my team. و هر لحظه غرب تا وقت زیر است و تودیل نبود کلی تودیل مهندرانی کلی دم حضوره و کتلان صبر و هنوز دوی شاتونیو کل شاتو کدوم حضورینا کوسا و ثرویو دیسفر رولو نجندگ گوده دستیدی و هر میدان خودرینا سیمینا هر تلیتی اربی گوده کل نخدوتن یومو یا تری توری غلب الاسیرین تی بداتی اچاتو محويله ومحوي مكو سامينا من فلحون وكيتلن بسيرش كابيكو بيوتوبوري وتودي غلب لو لم الفوني ولا مدرشوند معولا ولا بابوني ولا ايموني دجوما داثن وتودي الاسيرين تيبي نقحرتهم